God morgon, eller god middag alla. Oj, vad det är mycket filmtimme överallt här. Hjärtligt välkomna till lördagen den 18 mars. Den stora dagen som vi nu har hållit på med sedan i september någon gång. Nu är vi äntligen där. Vi är oerhört stolta. Jag är jättestolt över att ha er alla här. Ni är det absolut mest magiska startfält som den här tävlingen har sett. Alltså bakom kulisserna, vi är inne i den här logegången där alla artisterna förbereder sig för den stora finalen. Och nu börjar det att kännas i luften att det är på gång och att det är väldigt nära. Vi ska gå in i deras loge, vi ska in i sminket, in i håret och se verkligen hur går det till före final. Country i Melodifestivalen, det är inte varje dag. Det är på tiden, Christer. Det tycker jag också. Mm. Men det är trots allt inte vanligt. Nej, men det här är ju en meloditävling och där ska alla genrer vara representerade, tycker jag. Så det är inte en dag för sent. Titta, så vältalig hon är och säger helt rätt saker. Du, hur laddar man inför en sån här grej? Glatt humör, hjärtat på rätt ställe. Och sen så har vi ett härligt gäng och vi sjunger upp tillsammans. Så att jag tror att det är våra ingredienser i vårt vinnande koncept faktiskt. Sen har vi en songcoach och det låter ganska roligt när vi står här inne. Så att om ni är här strax innan så får ni höra på mycket oh, hey! Och det sånt där. Så att då blir vi lugna och fina och sansa. Sen har vi massa... Jag har ett kalasbra trix. Jag brukar dansa lite. Så... Om man känner att man liksom är lite mjuk i kroppen så... Då är det klart. Och då ska ni veta att han värmer bara upp för green room. Ja. Ja, alltså det var en parentes. Har du någon sån här bra laddningstips när du precis innan du ska gå in? Ja, jag står alltid på händer. Allvar? Ja, står alltid på händer. För att få liksom blod upp. Man blir lite stel, du vet hur man blir när man fryser. Men kan och du visa dig, var kommer du stå på händer här? Om du aktar dig. Ja, jag aktar mig. Wow. Så får man blod i huvudet. Ja. Och blod i halsen. Och blod i överkroppen när man lätt kan vara stel. Och så vet man att löshåret sitter. Och så får man blodsprängda ögon och det vill man ha. Schlagerlegend. Kekinen! Hur laddar man i schlagerlogen? Ja, här ser... Ta bort allt godis nu. Men ni är väldigt avspända här inne. Ja, än så länge så. När ni har gått bryter vi ihop, men det säger vi inte till någon. Nej, men du har ju varit med hur många gånger? Nionde gången här nu. Nionde gången. Blir det lugnare för varje gång? För att du... Nej, det blir nog mer hysteriskt. Nej, men jag känner ett lugnare jag idag faktiskt än till exempel 78. Då var det hysteriskt första gången. Min skräck som sitter kvar sedan dansbandsperioden är att man får inte vara nödig när man går på scen. I och för sig, när man spelar dansband, då hamnar man på scen. Då står man i scen på scen 2 timmar. Är du då? Det är ingen bra, kan jag säga. Nej, ingen bra. Så det är en gammal grej som sitter kvar, att innan man går på scenen så fixar man och donar allting så det är klart. Sen blir man lite förbannat nödig när man står där bakom scen, men det är en annan femma. Mm.
Jag har i och för sig tick, fast det är inget tick så, men texten brukar alltid hoppa runt i huvudet på mig. Så när jag står där bakom och skriften börjar skrika, nu ska du in på scenen. Det är då jag alltid får, hur i helskotta börjar vers 1 nu igen. Den är läskig. Den är läskig. Ja, men sen sitter det ju när det slår, ja, den sitter där. För den, ja, den kommer tillbaka. Men att försöka få fram den just då när man ska in, det går inte. Det är marigt. I know, det är nej, nej, visa det inte, men det kommer Bert Karlsson. Nej, tyst, det är inget. Ja, låtsas som ingenting. Oh, han såg oss inte. Nej, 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 han såg oss. Nej, nu kom han. Fy fan, alltså Björkman. Du har en banan i knät. Du, den är alltid bra när man inte hinner äta, så tar man en banan. Är det så? Är det bra för rösten? Om inte annat bra för magen, för att kunna understödja ett bra stöd för att hjälpa rösten att få fram lite fina toner. Annars har jag hört faktiskt att äpple är bra för rösten. Det är jättebra, det brukar jag bita på innan vi kliver på scen för att få en extra salivavsöndning. Då biter jag lite på ett äpple sådär. Ursäkta, jag skulle kunna få beställa 2 kaffe, tack. Ja, visst, det kan vara. Ska du ha mjölk eller socker i? Ja, tack. Det här blir bra för bananen. Tack, så. Snälla du. Ja, hej Magnus. Hej på dig Christer. Nu står ju vi här då en stund innan det är dags liksom. Och ja. Man skulle kunna säga att det här är någon slags laddning då, nu eller? Laddar vi upp. Ja. Nu fyller vi på vad det nu är för någonting i de här. Men har du något speciellt skäl till varför det är just ett äpple? Nej, alltså man har ju hört bara att det är bra för rösten. Eller hur? Ja, banan vet jag inte. Men du... Nej, det, Annika Ljungberg sa att det var mildt för magen då. Ja, det kan det ju vara kanske. Men det här är bra för... Salivavsöndring, sa hon. Det kanske är det. Så att man inte ska bli så torr i munnen. Okej, okay. Ja. Nej, men vi kör på det. Alltså mycket konstiga saker jag har sett i loger, men jag vet inte, färsk ingefära, känner vi för det? Det tycker vi är jättehett. Det här är det som... Röker ni det? Ja, det röker vi och då brukar man bli riktigt skön och går ut och finns inga slag i nerver alls. Det är då. Ja, det är då, just det. Oj, nu har vi avslöjat det. Nej, färsk ingefära, grymt att ha i fet. Jättebra för att hålla förkylningar borta, universal. Ja, det är så. Kineserna har ju... Det är bra för stämbanden också. Jättebra. Jag brukar bli så här förbannat trött en liten stund innan, så brukar jag gå och gäspa och känna att det är en björnskivs. Ja, han har det där tricket. Han gäspar alltid. Så det är jättemärkligt när man ska upp och ladda. Men sen samtidigt, precis när man går på scen, då är det ju så kling. Du har gått bra hittills, gick förbannat bra upp i Leksand och inte jag nervös. Vad som händer nu ikväll, det får vi se, men det är... Fan, vad den skakar. Jag känner mig otroligt cool, måste jag säga. Det känns inte så farligt. Guten Morgen, guten Morgen. Hälsans röda färg i ögonen. Ja, ja, ja. Mina damer och herrar, årets första försäljning av vår merch. Till ingen mindre än. Det är väldigt. Ja, men vänta lite, kolla här. Det fattas ett X. Nej. Det är för dig, Gina. Det var trevligt. Tack så mycket. Och lycka till. Tack så mycket. En applåd! Alltså, han har ju... Du ska, han får ju betala också. Ja, det är klart att jag ska betala. Vad kostar det då? 500 kronor. Fråga. Okej, boys, det är kaféet. Jag vet faktiskt inte hur ett gäng hårdrockare laddar för en final i Melodifestivalen. Någon liten buss blir väl kanske. Det är så, ja. Ja, du ser. Ja, visst. Fast det var något. Lite kramar och lite sånt. Fast det går vi inte ut med. Det går vi inte ut med. Det är bara mellan oss. Nej, men det är lite privat hångel sådär bara. In i ja, precis. Det har ingen dött av. Vatten
laddar man? Alltså den här sista stunden innan du ska iväg upp på scenen. Ja, stoppa den här maskinen, lite musik i örat och lägga sig på golvet. Lite med Mozarts requiem och bara att slappna av. Ja, sådär kan Waterloo också låta. Sen så är det bara att tänka tanken, jag ska ha kul. Och jag gillar min låt och jag ska sjunga den för publiken här ute. Och 4 miljoner till. Ja, men de tänker jag inte så mycket på. Utan jag tänker, jag kommer att ha 12 000 statister på Globen. Lycka till. Ja, tack. Här kommer just en sensation på Radio Stockholm. Bra. Jag har sagt att svenska folket är det mest toleranta i hela världen. Mm. Om det är så att erosionslagen i Sverige verkligen står mellan, mellan homofob, pingsbrud och böghora, då kan man säga att de är toleranta. Jag kan bara säga att jag är väldigt glad att Alexander Borg är en av dem. Det känns tryggt. Det var ett stort hjärta bakom det uttalat, eller hur? Hur laddar BVO inför en Melodifestivalsfinal? Alltså precis innan ni ska gå in. Jag slänger in ytterligare en kopp kaffe så jag ska bara gäspa mitt i alltihopa. För det är mitt ständiga problem att hålla på och somna. Ja, för du gör ju så lite där. Du står bara och pillar lite där. Ja, på din... jag måste studsa lite upp och ner, annars blir folk uttråkade. Så de ser ju inte mina snygga ben när jag studsar. Så att jag koncentrerar mig på det. Jag har lite att plugga faktiskt. Jag håller på att plugga en fysikkurs just nu så jag kollar lite i det. Mm. Annars tar det ganska lugnt tycker jag. Jag menar, vi har ju sjungit låten typ 50-11 000 gånger nu, så vi kan ju den ganska bra nu, eller hur? Ja, och sen, att... det ser lite lin för oljan i din hals på morgonen, ja, sen funkar det. Sen inte så mycket mer roligt. Så, då tackar vi så mycket. Då är vi färdigpaketerade med den här första delen. Vi har hört about this band before. I'm not sure. You're not sure? Yes. But they are big in East. Maybe, I don't know. You have never heard about them? No. No? Ah. Yeah. Мне все нравится. For me, Carola. Carola is best. Gör du när du laddar? Har du några tricks? Ja, det har jag väl såklart. Jag är väldigt fokuserad på det jag ska göra och finna glädjen i det. Känna mig till fred och happy. Du går in ja, väldigt mycket i det själv. Ja, det gör jag för sig. Ja. Och nu har jag ett upparbetat team som jag har på 23 år också med hur jag fungerar innan. Ja, de vet exakt dina rutiner. Ja. Precis, så det är väldigt skönt. Så, för det är klart man vill vara både fin i det yttre, men det viktigaste är ju det inre, känner jag också. Så man kan leverera från hjärtat och komma med den frihet som jag vill göra. Då. Så att, det är klart, alltså, jätteviktigt för mig att man är liksom andligt stabil och glad. Min röda bibel är med, men jag har musik på också. Allt ifrån Michael Jacksons Black and White som jag har med det, som lyssnar på i bilen. Liksom, så man kommer igång, eller min favorit, Can't Fight the Moonlight. Nu tog jag det ackord jag kunde. Ja, ser du. Men de här sista 5 minuterna när det bara är du. Ja. Får du någon sån här, du vet, svettning eller? Ja, eller får lite torr i halsen eller? Nu är jag lite torr utav medicinen då, eller väldigt torr faktiskt. Men nej, där känner jag mig inte att jag får så här sån rampfeber. Jag kan få blackouter ibland bara på texten. Textgrejer, ja, det är också vanligt. Och så andas och så blir man lite pirrig och adrenalinet går upp. Fast... Men du darrar inte och du får ingen sånt. Nej, det får jag inte kanske. Kanske lite sådär. Lite grann? Lite så. Det beror på faktiskt var man har kommit ifrån. Om man precis haft ett gig och så kommer in och bara lider av. Så att det känns som ett extra nummer. Då är man mer
lite mer fri själv. Fast samtidigt kan, i tv kanske kan se väldigt yvigt ut. Så det är bra om man är fokuserad eftersom det är tv vi gör nu. Lycka till ikväll. Men oj, svårt med. Både hals och oj, här är jätteannorlunda lyssning nu. Då, mina kära vänner och kollegor, så önskar jag bara stort lycka till och må bästa låt vinna. Yeah!